Hej och välkommen till Preppertankar. Idag ska vi titta på det här multitoolet från Victorinox. Det här är en modell som heter Spirit. Och det finns, för tillfället så finns det två olika varianter. Det finns en som heter Spirit X och så finns det en som heter Spirit MX. Och skillnaden mellan de två är att på MX så går bladet att öppna med en hand. Den här modellen som jag har framför mig, det är en Spirit XC. Den tillverkas tyvärr inte längre, för jag har haft det här verktyget i över 10 år. Och då är skillnaden på den här, det är att den har en sån här sheepsfoot blad som är tandat. De nyare modellerna har ett vanligt blad, ett så kallat Spearpoint blad då. Men ska vi titta på hur det ser ut. Det som är så himla bra med det här multiverktyget, det är att handtaget är format ungefär som en vanlig avbitartång. Så det är otroligt skönt att hålla i. Det är runt och skönt, det finns inga vassa kanter. Man kan ta i ordentligt utan att det gör ont, eller att man får ont i handen när man ska bita av någonting riktigt hårt. Det är superbra. Det är lite därför jag köpte just den här modellen, för handtaget är så otroligt skönt. Som sagt, den har en needle nose. Den har lite yta här för att få bättre grepp. Och så har den avbytare där då, längst in. Vi tittar på lite av verktygen som finns. Det finns bladet då. Nu får ni tänka på att det här är den gamla modellen, så att den har ju en vanligt spearpoint som är helt rakt liksom sådär. Och det finns en spets på den, det gör det ju inte på den här. Sen så har vi annars så är alla andra verktyg exakt likadana på Spirit X. Här har du en mejsel. Och det där tror jag är kabelskalare på den. Sen har vi en skruvmejsel. En kapsylöppnare. Vi har en syl plus en krok som man kan dra i saker med. Och så sist på ena sidan där har vi en såg. Alla verktyg låses av sig själv och man låser upp dem genom att dra i den här spärren. På andra sidan har vi en sax. Lite skitigt här, men jag får tänka på att jag har haft den här i lite över 10 år. Sen har vi en skruvmejsel med lite längre skruvmejsel då, inte så bred. Sen har vi en Philips skruvmejsel. Vi har en skruvmejsel till, en flat, och en konservöppnare. Och sista verktyget är en fil. Och du har fil på båda sidorna här. De är olika grader då. Och så här under sidan här också. Den här verktyget har jag verkligen haft med överallt. Jag brukar nästan alltid ha med den här när jag är ute och fiskar. Så den här blir alltid blöt och sådär. Och den har liksom inte rostat än. Väldigt tålig mot rost, måste jag säga. Det har blivit lite ytrost på filen.
lite grann, men det tar man bort extremt lätt. Nej, det här handtaget är så otroligt skönt. Otroligt skönt. Det här är nog mitt favorit multiverktyg när det gäller att ha en tång och sådär, för att otroligt skönt handtag alltså. Det finns ju ganska många olika andra typer av multiverktyg från till exempel Leatherman som är ett också av de kändaste, och så SOG gör ju också ganska bra. Men jag tycker ingen av dem har så skönt handtag som den här har. Det gör den här till en vinnare för mig. Och det är anledningen till att jag inte har köpt något annat multiverktyg på 10 år. Just för att den här är så himla bra. Den finns också i svart om man vill ha svart oxiderad. Om man stör sig på att den är i krom då. Men det var allt för den här gången. Superbra multiverktyg. Det här fodralet följde med när jag köpte. Jag tror att det kanske följer med ibland. Annars så finns den där att köpa separat. Är det någonting ni undrar över? Likea, kommentera då. Fråga, prenumerera gärna också. Så ses vi i nästa video. Ha det bra!